ska vi titta på några exempel. Så här, låt f av x är lika med 2x, subtraherar med x upphöjt till 2. Det här är andra gradsfunktion. Bestäm a, f av 5. Och f av 5 vet ni redan att det här x där blev 5. Så vi måste använda 5 till alla x som vi ser till höger led. Så 2 multiplicerar med 5, subtraherar med 5 upphöjt till 2. Så har vi 10, subtraherar med 25. Och då har vi negativ 15. Ska vi titta på b, när f av negativ 5. Nu är det tvärtom. Det är negativ den här gången. 2 multiplicerar med negativ 5. Subtraherar med negativ 5 och upphöjt till 2. Så har vi negativ 10, subtraherar med 25. Så har vi negativ 35. Ska vi titta på C. F av A plus H. Så den här hela i parentesen är vår X. Så vi sätter in A plus H till varje X. Så vi har 2 multiplicerar med A och där med H. I parentes så drar med A och där med H. I parentes i kvadrat. Så har vi 2a, multiplicerar vi in, och därmed 2h, subtraherar med, det här är en kvadreringsregel, så har vi a upphöjt till 2, och därmed 2ah, och därmed h upphöjt till 2. Det är negativ för parentesen, så det ändrar vi alla tecken inuti, det blir negativ a upphöjt till 2, negativ 2ah, negativ h upphöjt till. Ska vi titta på ett annat exempel då. Så är det låt f av x är lika med 3x och därmed 4 och g av x är lika med 5x subtraherar med 1. Som ni ser här vi har två funktioner. Det här är en linjär funktion. Så har vi f av x. Vi skulle leta bestämma x så att f av x är lika med g av x. Så vi skulle f av x är lika med g av x. F av x är 3x och därmed 4 är lika med. G av x är 5x. Så tar jag med 1. Då har vi den här mindre. Så om vi subtraherar båda led med 3x. Så får vi 4 är lika med, den här är 0, den här är 2x, subtraherar med 1. Och sen om vi adderar båda led med 1, så har vi 5 är lika med 2x, den här är 0. Så dividerar vi båda led med 2, så har vi x är lika med 2,5 eller 5,5. Så x, de är lika när x är 2,5. Så jag hoppas att ni har lärt lite grann i alla fall i den här introduktionen av funktionen. Jag gick inte så djupt som ni har märkt den kanske. Vill ni ha djupare genomgångar om funktioner så kolla de andra. Jag tror det finns några. Jag tycker att Daniel Barker och andra är duktiga och går igenom djupare än jag gör. Så kolla dem gärna. Ha det bra.